Hallå och välkomna till dagens film. Ni kanske gissar vad det var jag körde nu. Jag har fått den på plats i laggården. Det kommer krävas att jag anpassar den lite för att kunna använda den till det jag vill. Men det tar vi framöver. I den här filmen så kommer jag att snacka lite om vad jag har köpt. Jag kommer visa lite vad jag har på gång. Och jag kommer rapportera lite om hur det har gått med mina klippbestyr. Och mina klippare. Så häng med nu och kolla lite vad jag har hittat på. Ja, vad säger ni? Jag tar bort det där stativet under. Och så kör på det här viset nu. Alltså, de blir väldigt höga. Jag hade ju tänkt mig att den går tätt in till golvet. Men det går ju naturligtvis inte när motorn är så tjock som den är. Så den här minhöjden är 18 cm ungefär. Jag har ramper från en gammal billyft som jag tänkte jag skulle göra lika bred som denna. Sen har jag funderingar på att om man ska förlänga den här, om man ska upp. Antingen gör man grejer man kan skruva på så den blir lite bredare. Eller så sätter jag dit någonting. Jag får se lite vad det blir för något. Men det här är ju nice. Perfekt om man ska byta en lampa i taket. Den här dagen har faktiskt ägnat lite tid åt att åka och köpa en grej. Det var så att jag ropade hem en sak på auktion. Det är därför jag står här vid släpet idag. Det här kommer inte bli färdigt idag, men är ni nyfikna på vad jag har shoppat nu då? Kolla här. Jaha, vad har vi då här? Jo, det här är då en saxlyft eller vad man ska kalla. Och den lyfter inte sådär jättehögt, det blir väl någon meter tror jag ungefär. Eller 80, mellan 80 cm och en meter. Den är ju lite modifierad där. De har breddat den. Och förlängt de här. Lite regelvidrigt kanske. Men det ser ut att vara stabilt gjort i alla fall. Den har ju stått i en lackeringsverkstad. Och ser väl ändå förvånansvärt att det är schysst ut för att ha gjort det. Jag ska snygga till den. Och få den så fin som möjligt. Och sen är det ju så att den är flyttbar. Man kan ju köra den. Den här vagnen, ni ser längst ner där, så har den ju en pigg. Och de grävde ju ner den här i backen, eller så här, men de hade ju den i golvet. Så då skar de bort det här örat där kroken satt då. Och det är ju hjul här bak. Så man ska ju kunna rulla hela den här då och flytta runt den. Vi får väl se hur jag gör. Egentligen vet jag inte om jag vill ha så bred som den här. Jag ska se här om jag återställer den kanske. Då får man svetsa ihop det här igen. Detta hydraulaggregatet i alla fall ska ju sitta på den här vagnen också. Så man flyttar alltihopa där. Nej, så lite färg på de här grejerna. Ja, putsa av det först ordentligt eller slipa av eller vad man nu gör. Kan nog bli som ny igen. Ja, vad tror ni om det? Det här var ett oplanerat köp. Var det? Det var en auktion. Jag hade sett den här innan men jag trodde inte det var något hydraulaggregat med. Så jag var väl inte så här super intresserad av den egentligen. Men så visade sig att det ingick ju till rörigat. Och jag kom in och såg den här aktionen när det var 3 minuter kvar. Och tog ett snabbt men genomtänkt beslut. Och slog till på den här. Så var det ingen mer som bjöd. Ja, det kan nog bli bra det här. Det här är lite typiskt mig.
inte gå in och byta om. Man tänker att det är där. Jag ska bara sätta den här på plats. Okej. Det borde inte vara några bekymmer. Utan att skjuta ner sig. Det brukar ju alltid straffa sig. Egentligen kanske jag inte borde hålla på och göra något där. För det var nämligen så att jag, när jag körde in i samhället när den här såldes, så det första som hände var att det sprang förbi en svart katt. Över vägen. Men jag körde tweet. Över axeln. Men det är inte alltid det hjälper. Eller vad säger ni? Och sen är det ju en mekanisk spärr på med hjälp av ett handtag här. Så när man ska sänka ner den så går ju en vajer här som man ska drunna den spärren då. För det är ju som hack i den här när den åker upp då. Så det är därför det är ett sånt handtag här. Ska sitta där på. Vad tror ni om det? Blir det bra? Känns som ett fynd i alla fall var det. Så jag vet inte hur mycket mer ni kommer få se ut av denna nu. Men det blir väl lite mer framöver. Jag måste ju passa på att visa mitt stativ. Den har ju stått på arbetsbänken. Men nu köpte jag en billig arbetsbänk från Lidl för typ 249, jag kommer inte ihåg. Och skruvade ihop den. Så nu slipper man ha den löst och riskera att den välter ner på backen. Inget avancerat projekt. Jag hade lite problem där uppe hos Stigan, autoklippen då. Själva Kurt, han... Ja, i och med att jag fyllde på med grus framför där så var det lite ojämnt att ta sig in. Och den är ju rätt stark och lite hetsig. Så då köpte jag sån här konstgräsmatta. De hade på Rusta för 129 spänn. Och jag satte där uppe och det funkade jättebra. Så jag satte här utanför Rolle med. Och på tal om det, vem är det som kommer? Om inte Rolle. Den kör ju lite vid sidan av slingan för att det inte ska bli samma spår varje gång. Så det blir väldigt bra med den där lilla mattan. Stabilt och bra. Jag bara gjorde hål och satte dit såna här peggar. Och slå ner med sitt ägget där. Alltså det blir jättebra. Rolle sköter sig. Alltså det blir ju så himla gött att slippa hjulspår och strängar och sånt från åkgräsklippan. Jag är fantastiskt nöjd med. I min jakt på att klippa gräset fossilfritt så kikade jag efter cylinderklippare, handjagare. Men så fanns det ju motordrivna och så fanns det ju faktiskt till och med batteridrivna. Och jag kommer klippa så himla lite med det här så... jag kunde inte låta bli. Valet föll på den då. Och jag måste säga nu när jag har kört den lite så överträffar den mina förväntningar faktiskt. Den tog i sig rätt långt gräs med. Jag har kört den på en del tuffa ställen redan. Men häng med här. Man kan ju klippa den... manuell. Det är ju rätt så tungt, men det funkar ju. Så, men sen har vi den här. Vad säger ni?
Nu går den hur lätt som helst. Ser den på ett hård test. Det är inte meningen att jag klippar sånt med den, men jag ville bara visa. De är inte ens riktigt vassa, så... Jag kanske gör en film där jag skärper själva klipparna här, för man kör backflap eller vad det heter. Jag har kört det på min, jag hade en stor cylinderklippare en gång i tiden. Så det kanske blir lite mer om den. Men jag är grymt nöjd med den här lilla krabaten faktiskt, får man säga. Den heter Gardena 380 LI. För lite små klipp och sånt ju. Hur går det för Kurt då? Jo va? Han har faktiskt inte klippt av slingan en enda gång sen de första dygnet eller första dagen. Nu är det lite väl torrt här egentligen på vissa områden på gräsmattan, men jag tänkte köra en laddning idag. Jag har bytt batteri i den. Jag köpte ett för, det var ett 6,9 per timmar. Och... Igår när den körde så var den ute i 4,33 innan den, den var ute och jobbade i 4 timmar och 33 minuter alltså. Så egentligen räcker det ju att köra en omgång, en laddning per dag. Den här går ju så snabbt och tar ju så brett, så den har en enorm kapacitet. Sen de andra klipparna jag köpte så kommer det någon separat mek-video på dem. För den ena var hjulmotorn stod helt stilla på. Och den andra är lite osäkert. Men jag återkommer till den. Jag har kört testkörning med dem. Och det blir definitivt mek. För den ena behöver definitivt nya kol. Om det räcker med det. Får vi se hur det går. Kan vara bra. Får ni se hur de ser ut under skalet också. Den har inte gått så många dagar. För det har varit så torrt. Eller så har det varit ösregn. Så jag har låtit den köra något pass per dag. Och den gräver... Alltså där det är ojämnt så är det risk att den gräver ner och stannar och sen står den där. Så jag fyller igen de hålorna där det händer. Kommer ju gå att fylla igen. Så man kan lita på att den går en hel dag utan att köra fast eller så. Alltså supernöjd hittills. Och verkligen en grym klipparmodell. Det är synd att de är så gamla bara. Men nu har jag lite reservdelar. Batteriet kostade 1695 kronor, tror jag det var. Och det känns ju som att det var väl värt det. Och det kommer bli en tillsnyggning av den med, tror jag. Lite dekaler och grejer måste ju på. Snygga till den lite. Och det får man ju ta vart efter.
Nu när man ser att den funkar här nu, så jag ska ta och beställa en ny kniv till den också. Men jag har sett att det var slut på många ställen, den modellen som jag vill ha. Men originalknivarna var ganska dyra, så jag får se hur jag gör det. Se om jag får tag i något. Tänkte jag ska ta och visa er också hur det blir när han kliver in i boet. Ja, så här blev mattan här. Och den blir väldigt mycket lugnare när den kör in. Så det är jag riktigt nöjd med. Den blev perfekt. Ni får inte glömma och börja prenumerera på kanalen så ni missar det som kommer nu. Det är nämligen så att det är en sak som jag har drömt om länge. En ledtråd är att jag är extremt höjdrädd. Jag hatar verkligen höjder och jag gillar inte steg. Men på en sån här ställe så man behöver ju snickra och det man behöver komma upp i luften. Och jag har faktiskt köpt en grej som kommer i nästa vecka. Den kommer nog landa oss Svågen först, men det kommer nog bli ett litet projekt utav den här grejen. Så är ni lite intresserade av vad jag har hittat på nu och köpt, så glöm inte att prenumerera. Det är en grej som sagt som jag drömt om länge. Och ni känner väl mig vid det här laget. Alltså jag köper ju inte, alltså det här är ju min, alltså köpa gamla maskiner, snygga till, fixa ordning och donar. Och biter upp mig efterhand då. Men ni kommer få se vad det var inom en vecka kanske. Eller två. Vi får se. Tills dess så får ni ha det så gött nu. Så ses vi snart igen. Hoi hoi!